Oh. Ta alt du pleier der, altså. Ja, da har jeg rena gjort. Fuck. Skal vi ha en begravning? Du må slegge deg på dette. Altså, what the fuck? Oh my god. Oh my god, what the fuck? Stakkars Leslie, even beyond fucking diff. Hey, det funker! Men han klippar genom glaset. Det funker och... Alltså, jag gillar att försöka bryta in rutan med Leslie. Sebbe, kan vi inte göra ett experiment? Du stannar där ute med Leslie under solarbentet. Nej. Du får bara gömma dig, göm dig i 3D-printern. Stage 4 terminal cancer, då ja. Men jag vill se hur alltså, snabbt kommer, det går. Ja, han kommer bara avlida. Kommer inte hända mycket. Ja, jag vill se hur snabbt det går jag innan. Men att dö av radiation poisoning är ingenting som ser jävla visuellt. Eller ja, alltså. Det är så här, du kan ju börja kräka upp dina inälvor, typ ren blod, men förutom det. Nej, fan! Nej! Nej! Alltså, du vet, så länge han är där inne så är han safe. Fuck! Nej, jag tar in Leslie! Leslie, nej! Du får stanna där ute, du har varit en dum hund. Leslie! Ilum försöker bara fucking breach and clear och fucking dörren med Leslie. Alltså det är ett jävla rökmål, vad fan händer? Vänta, vänta! Försök putta upp dörren! Du försöker fan bryta, den rör sig ju fan. Ja, dörren rör sig. What the fuck? Jag är god, men alltså om den öppnar dörren ska man se vad går till helvete. That's a fact. Jag gör så här. Tar på mig den här. Det är lite bra fri. Oh my god, han bryter upp det! Oh, ja! Vad har du gjort? Stäng dörren! Han har ju varit stänga dörren! Stäng dörren! Stäng dörren! Ja, men denna räcker inte. Denna är inte bra. Vi har så pressure att inte skita. Du kan inte laga den där. Va? Jag kan inte laga den där. Shit, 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 shit. Och då använder vi inte denna igen längre. Alltså, vad fan? Santa fucking airlock. Vänta, vad händer om jag aktiverar airlocket? Nej! Gör det! Gör det! Gör det! Gör det! Gör det! Do it! Do it! Den funkar inte. No. För den måste då, alltså depressurisa hela... alltså vad... Fucking vänta, vänta, då får du bara luft här inne då, alltså. Jag testar, jag testar så här om jag luft här inne. Ja, det finns syre. Ja, vi har syre. Ja, det har vi inte helt nog längre. Ja, vi kan inte gå ut ur den dörren längre. Ja, men det var ju lite onödigt av det.